hjärtan, jag vet inte. Hur klarar du det? Snabbt bara. Jävla Huldra. Ge mig fri från alla. Alla vidriga kärlek. Låt mig få gå, snälla. Rakt in i evigheten. Som Ravi Shankar. Han kom till Woodstock för att vara en del av en enhet. Men alla var så upptagna med drogerna. Självupptagna. Människan är självupptagen. Ett egoistiskt flockdjur. Nej, jag är inte färdig än. Paradoxalt. De är inte värdiga. En kamp för alfahannar var det tänkt, men det här blev ju intressant. Jag visste att egot och hatet skulle vakna. Förutsägbara små marionetter. This is good shit. Best from nature. Blanda i dig. Allt som glödde. Och era drinkar också. Du ville ju det. Därför du inte sa någonting till mina kompisar.